Ett av föremålen som de valde, det var en fotboll. En pojke och en flicka, de är 11 år gamla och de bestämmer sig för att gå och spela fotboll. Och deras fotbollsplan, den ligger uppe på en liten kulle så här. Och där finns ett mål, inget nät. Och gräsplanen har nästan blivit en grusplan, några få grästuvor finns kvar. Men de har med sig bollen och de turas om att stå i mål och skjuta, att de har roligt. När helt plötsligt en militär kommer upp på fotbollsplanen. De hör skrik. De hör skott. Det kommer fler militärer, de blir rädda. De tar bollen, går ner för kullen, gömmer sig i ett buskage. Och de ser massor av militärer komma upp. En granat briserar bara 100 meter därifrån. Men militärerna passerar en efter en. Till slut har de gått förbi. De hör hur de skriker i bakgrunden. Men de vågar sig upp igen. De tar bollen, går upp från buskaget, upp på planen. Och så börjar de passa igen. Så här. Och då har en av militärerna sett dem. Han kommer tillbaka och säger: ni förstår väl att ni inte kan spela fotboll här. Gå bort härifrån. Men de vill inte. De vill spela fotboll. Ge mig bollen, säger han. Men flickan och pojken vill inte ge bollen. Då höjer han sitt gevär. Och så skjuter han sönder bollen. En av alla historier som ni ska få höra här. Och den här, liksom alla andra historier, är helt sanna. Och de är gjorda av barn som går i mellanstadiet och högstadiet. Och när jag träffade de här första gången så då skulle jag ha en liten föreställning som en introduktion till det här projektet där vi skulle göra de här historierna. Och jag skulle göra 3 stycken sagor. Och de var, ja, ungefär lika många som ni. Vad kan ni vara? 90 stycken, 70, 80. De var i alla fall i den storleksordningen. Och jag skulle ha den här föreställningen och stå bakom en ridå så här. Så tittar jag fram och så får jag se alla de här nyanlända från massor av olika länder. Och jag blir, herregud, nu blir jag nervös. Tänk om de inte förstår någonting. Hur är det egentligen med deras språkkunskaper? Hej, jag är Arusha. Jag kommer från Syrien. Jag talar arabiska, turkiska, engelska, lite svenska. Det var Bushra som har kommit med sin syster Ayan från kriget Syrien. Hör ni, hon talar 4 språk. Det är inget fel på språkkunskaperna. Men jag ska ha föreställning för dem. Hur är det med svenska? Kommer de att förstå? Jag har inte gått på skolan. I Afghanistan. Jag kunde inte skriva min språk och jag kunde inte läsa min språk. Jag lärde det här. Zarif från Afghanistan. Han var analfabet när han kom till Sverige. Vet alla vad det är för något? Det är när man inte kan läsa eller skriva. Han har inte fått gå i skolan i Afghanistan, men här. Ni hör, han har varit 3-4 månader i Sverige och lärt sig så bra svenska att han kan göra sin historia. Men jag skulle ju göra den här föreställningen för alla nyanlända. Och jag börjar med en historia om en berättelse av min mormor. Men den blev lite pratig sådär, så då går jag över till en japansk historia om en demon som blir mer fysisk.
Och då hänger de med. De förstår naturligtvis inte så bra svenska som ni, men de förstår det här fysiska. Och jag fortsätter, jag blir i gasen och tänkte, ja men så hittade jag en röd mossa, en röd luva på marken. Jag tänkte, det där ska bli en historia som alla känner igen. Och det blev Rödluvan och Slagervargen. Rödluvan börjar. Hon lämnar sin mamma, sina föräldrar, för att gå iväg. Och det här, det är precis som för Asho. Asho, hon lämnade Somalia, sin mamma. Och mamma sålde deras hus så att hon kunde resa ensam genom Afrika, genom Europa, upp till Sverige. Och vet ni hur gammal hon var när hon gjorde det? Hon var 13 år gammal. Men Rödluva, jag berättar ju för de här barnen. Den fortsätter ju med. Hon är på väg till mormor som hon inte träffat på jättelänge. Och det är precis som för Aisha. Hör vad hon säger om sin mormor. Du är det med mormor. Jättesnäll. Typ om du gråter om varje. Självklart vill man väl att mormor ska bära när man gråter. Visst är det så. Men Rödluvan fortsätter. Och ni kommer ihåg historien igår. Hon lämnar vägen. Går ut på okänd mark. Men det är också precis som för alla nyanlända. De kommer hit till Kisa. Till exempel. Vem kommer de att få möta? De har inte en aning. Är det vargen man möter? Lyssna på Rian!